Tjena, det är Grekazo här och jag ska göra 46 snabba. KitKat. Oj, det är något. Gröna. Fyra. Knas. Jag vet inte vad jag ska säga, alltså. 18. Pass. Okej. Jag hänger inte på en kort. Gel. Spraya. Mat. Mamma tror jag. Yes. Multivitamin. Pipas. Söder. Jag är mer beredd idag. Ni la mig i en kanal, sits. Du fick mig välja dinot. Jag kommer döda mig.